Hej allihopa! Idag ska vi äta Wednesday chips. Om man äter dem i 3 i natten, då kommer man bli till Wednesday från Wednesday. Okej då. Så nu är det dags att äta dem. Jag kommer ta av mig hörna, därför då jag kanske råkar skada dem. Nu äter jag Wednesday chips. Jättegott. Dance with my hands and burn.